Och han kortar om de andra. Hela SM-eliten. Ja, det har varit mindre motor än vad de övriga har. Det senaste varven är 3,7 sekunders lucka för tid i Bjärman bak emot Olsson. Det är en evighet i de här sammanhangen. Väg in med det sista halvvarvet kvar att åka för Järman, Olsson och Olander. Gälsade bakom på fjärde. Vi har Gustafsson på femte. Nordefjäll ser inte sugen ut på att pröva för den där sista fallplatsen. Ska kunna göra någonting mot Olander här inne mot målkurvan då. Samtidigt som vi tar in dagens segrare i 24.00 han heter Filip Järman. Med Fordvesta. In på andra från Vannes Mattias Olsson. På tredje platsen tappbekämpande Micke Olander. In på fjärde platsen Emil Livaxel och dubbelpunkan möjligen. Ja, då ser det ut ungefär så här. Kolla Olsson, vilken fight! Det är nästan som inte skulle få lite plats efter den här fighten. Även om de skulle gå i film med varandra så är det inte bara tillräckligt att försträcka platsen. Och det vi just nu ser på Strängnäs-Motorstaden, det är alltså några av Sveriges vassaste rallycross-chaufförer. Men de kan inte hantera förutsättningarna. Det säger en hel del om hur svårt det är. Alltså en eka hade varit grymt snabb runt sista böj till exempel.